Jag heter Torbjörn och jobbar på Eurofins i Lidköping. Eurofins är ett laboratorieföretag som utför kemiska och mikrobiologiska analyser på bland annat livsmedel. Jag är ansvarig för en avdelning som jobbar med det som kallas för växtskyddsmedelsanalyser eller bekämpningsmedelsrestanalyser i livsmedel och fodermedel och annat. När vi får in prov på frukt och grönt från Lidl, då letar vi eller testar för eventuella rester av bekämpningsmedel, växtskyddsmedel. Man behöver testa efter bekämpningsmedel i de livsmedel vi har så att vi inte får i oss skadliga mängder av olika bekämpningsmedel. Lidl har ett kontrollprogram som man följer. Man provtar sina varor, skickar till oss på laboratoriet. Skär vi ner proven, vi gör en puré, mixar ner till en puré. Vi extraherar och koncentrerar proven till en litet provrör på en milliliter som sen analyseras och utvärderas. Lidl har svar dagen efter vi har fått proven och kan därefter agera så att de frukt och grönt som säljs är kontrollerade och testade. EU har ett regelverk som innebär att det finns gränsvärden för hur mycket bekämpningsmedel som får finnas på olika varor. Lidl har hårdare krav än vad lagkravet ställer. Man börjar agera redan vid en tredjedel av lagkravsnivån på bekämpningsmedel. Deras frukt- och gröntavdelning har undergått en väldigt omfattande testning. För mig personligen känns det bra att någon aktör inom detaljhandeln försöker marknadsföra med ett mätbart kvalitetsbegrepp. Lidl har faktiskt en så omfattande testning att vi känner att vi kan ställa vårt märke bakom Lidls testning. Det kan vi göra med gott samvete.